Ja, nu har min roman Clarys krig kommit. Det är en uppföljare till Fina flickor och jag tänkte läsa ett litet stycke ur Clarys krig. Du drömmer. Med håret på ända stod han över henne. Hon tittade yrvaket upp. Hur länge hade hon sovit? Inte mer än 4 timmar förhoppningsvis. Han la huvudet på sned och flinade. Ruelsen lyste ur de rödkantade ögonen. Kindernas pluffsighet och påsarna under ögonen fick henne att vända sig bort. Ligger du här? Jag har gjort frukost. Malt riktiga bönor ihop med rötterna. Du kunde ju ha legat hos mig. Hon vände sig tillbaka. Munnen plutade som på en pojkvasker, påkommen med något ofog. Hon både hatade och älskade det minspelet. Nu välde hatet över henne. För att det inte skulle märkas rörde hon läpparna i en grimas. Ången gick inte att lita på. Ändå tvingades hon förlåta. Åtminstone på låtsas. Ja, efter Clarys krig så kommer en ny roman som jag redan har påbörjat. Så det är möjligt att det blir en tetralogi istället för en trilogi som jag hade tänkt från början.